Hej och välkomna till andra delen. Nu tänkte jag att vi skulle ta och fortsätta lite grann med våran nyinstallerade WordPress. Och det vi skulle kika på i den här delen, det handlar om hur vi gör poster och lite hur gränssnittet i WordPress ser ut. Sen ska vi flytta webbroten för vår installation. Sen ska vi titta lite grann på hur man kan använda sig av lite databashack och sådana här grejer också. Vi börjar från början med att titta på hur vi gör en post med WordPress. Vår sida ser ut på det här sättet i dagsläget. Vi har en Hello World-post när vi börjar. Och för att kontrollera eller för att använda oss av WordPress-gränssnittet så kan man antingen under admin-fliken trycka på Dashboard om man är inloggad och man kan också trycka på Site Admin där nere. Låt oss säga att vi tar och loggar ut så allting är från början. Så har vi en... Ursäkta mig. Har vi en blogg som ser ut på det där sättet. Jag trycker på login-knappen här nere för att logga in. Användaren var admin och lösenordet var hemligt för att komma hit. Så här ser då gränssnittet ut och det är i detta gränssnitt som man då kan göra allt som har med WordPress att göra. Om jag vill göra en ny blogg till exempel så säger jag under Posts, Add New. Och här uppe skriver jag min header. Exempelvis lite test bara. En liten post. Man kan naturligtvis lägga till bilder och sånt här i en WordPress-postning. Vi testar med en bild. När jag skriver mina poster så vill jag nu infoga en bild. Här finns det olika saker man kan infoga. Vi kan infoga bilder, video, musik och så vidare. Om det är bilder så trycker jag på den där knappen, Add Image. Och så väljer jag vilken fil som jag vill ladda upp. Här har vi en bild som heter HV-logo. På det sättet så laddar jag då upp bilden till webbservern och jag får upp den här rutan. Nu kan jag då bestämma lite titlar och alt-texter och grejer som ska göra för den här bilden. Så jag kan skriva in lite text som ska finnas för den här bilden. Vidare så kan jag då här nere berätta hur stor jag vill att den ska vara. Liten eller mellan eller fullstorlek, beroende på hur stor originalet är så kan man då välja olika storlekar här. Jag kan välja hur den ska placeras, om den ska vara centrerad höger, vänster eller så vidare. Jag låter den vara namn där så att vi får defaultalternativet som borde vara vänster på de flesta håll i alla fall. Och insert into post. Och där har jag min bild. När jag nu vill publicera det här så trycker jag där borta på publish-knappen. Och så kan vi gå till min sida och titta på hur det blev. Så där har vi då ett exempel med en liten bild. Och vi har nu gjort två postar. Den posten som var från början och vi har en ny post som vi gjorde alldeles precis med en bild på. Om vi nu tänker oss att jag vill flytta min WordPress-installation. Jag tycker till exempel inte att domännamn slash WordPress är så vackert. Jag vill att min dokumentrot ska vara mitt domännamn. Det vill säga om man surfar till vad nu domänen kan heta, exempel.com eller någonting, så ska man då komma till just den här webbsidan. Man ska inte behöva skriva exempel.com/WordPress. Det ser inte så hemskt proffsigt ut. Så jag tänkte vi skulle byta webbroten. Vi gör det genom att först och främst i WordPress, det är två steg. Första steget är ändra i WordPress, andra steget är ändra i Apache-konfen. Vi går in under Site Admin och Settings. Här ska vi ändra WordPress-adressen och Site-adressen. Jag vill att man ska surfa till 127.01 i mitt fall, annars kanske det är domännamn.com bara som man ska surfa till. Så första steget är att ändra i WordPress. Och så trycker vi på Save Changes. Så där. Nu ser allt lite konstigt ut.
Om jag surfar till min webbrotskatalog så kommer jag dit, och surfar jag till WordPress-katalogen som jag hade alldeles nyss så får vi upp lite felmeddelande. Inget att vara orolig för. Nu kommer vi till den andra halvan. Nu ska vi ändra i Apache-konfen. Jag börjar med att stänga webbservern. Se där, nu är inte webbservern igång. Sedan bläddrar jag mig fram till min Apache-webbserver. Jag installerar det alltihop i XMPP, där har vi en katalog som heter Apache config. Där finns en fil som heter httpd.conf. Det där är den globala konfigurationsfilen för databasen, eller föråt för webbservern Apache. Vi editerar den här filen. Ska vi titta på den filen för första gången. Det här är en ganska rejäl konfigurationsfil. I den här så kan du ställa allt som har med din webbserver att göra. Vi kan till exempel se här serverroten. Den ska vi inte ändra. Det är där Apache hämtar serverfilerna för att själva webbservern ska fungera. Här kan vi ändra adressen som vi ska ligga och lyssna på. Och under det så kommer det ett jätteblock med moduler. Här är då alla moduler som finns. Vissa har ett sånt där kommenteringstecken. Det vill säga att just den där modulen är inte aktiverad. Den är bortkommenterad. Här finns massvis med moduler och många av modulerna är aktiverade från början. Och vissa moduler är inte aktiverade. Om vi tar och söker efter rewrite-modulen så ser vi att rewrite-modulen är installerad från början. Det vill säga att vi kan göra såna här permalänkar av alltihop. Här finns som sagt många olika direktiv, olika moduler du kan ge till Apache. Standardalternativet funkar alldeles strålande för det vi ska ha det till. Serveradminen, ja, e-postadressen till den där vill du nog ändra kanske. krille@example.com blir min e-postadress idag. Det jag vill ändra på är dokumentroten. Jag vill att dokumentroten ska gå direkt till min WordPress-installation. Och WordPress-installationen ligger ju i den där katalogen. Så i den katalogen vill jag att min nya webbrot ska vara. Vi tar och sparar den här filen. Resterande del av den här filen har mest att göra med hur olika moduler ska behandlas. Till exempel om vi har en modul som heter dittan så ska vi göra på dattan. Om vi till exempel har loggmodulen installerad så vill vi att loggformatet ska vara på det där sättet och så vidare. Vi behöver inte den här filen mer så vi tar och stänger den. Nästa steg, starta igång webbservern igen med den nya dokumentroten. Om vi nu surfar till vår adress så ser vi att vi har ändrat dokumentroten till vår webbserver. Så nu surfar jag bara till domännamnet, example.com eller vad man nu har för domännamn. Och man kommer direkt till själva WordPress-bloggen. Vi ser nu här att nu när vi byter domännamn på vår WordPress-installation så försvann bilden här. Vi hade en snygg logga där med en bild. Om vi tittar på länken här. Vi tittar på sidkällan här. Och bläddrar ner till den här posten och ser att vi har en bild som går till 127.0.1/wordpress/ och så vidare. Den där URL:en gäller ju inte längre. Det här WordPress har vi ju suddat bort så att säga ur vår URL. För att fixa det där behöver vi titta på databasen. Jag går in under phpMyAdmin och loggar in. Väljer min databas. Krille heter ju min databas. Här har vi alla här är alla tabeller som WordPress använder sig av. Vi ser till exempel att vi har en tabell WP Users som innehåller alla användare. I vårt fall har vi bara en användare som heter admin. Vi har en annan tabell som innehåller alla kommentarer som har blivit på postar och så vidare. Vi har alla postningar i en tabell för sig själv.
Det finns även en tabell som heter Options. I värsta fall, om man ska flytta sin sajt och saker och ting går riktigt fel, man får inte tillbaka sin sida överhuvudtaget, då kan jag rekommendera att ändra just WP Options-tabellen. Här finns nämligen sajt-URL:en i databasen. Så allt vad det gäller att flytta sajter, ibland kan man landa i en situation där man inte kommer åt WordPress-installationen för att ändra. Då kan du ändra där, att du matar in nya adressen som du har till din sajt där. WP-posterna. Här har vi en post med en bild. Om vi tittar på hur den där ser ut så ser vi att vi har en felaktig länk där. WordPress ska ju inte finnas med. Så för att fixa det där, för att fixa i ordning den här posten, så kan vi helt enkelt sudda ut WordPress ifrån den där URL:en. För den där URL:en som vi har där, den vet vi stämmer. Så vi suddar bort WordPress-delen ur det där. Allting stämmer bra. Och sen så tar vi och kör för att uppdatera den där. Och så tittar vi tillbaka på vår sida och kör en reload på den. Och vi ser att bilden är tillbaka. Så nu gick vi då in och ändrade en post på den här sidan för att uppdatera det som vi hade gjort hittills på sidan med den här nya. Det var ingen fara att göra det eftersom vi bara hade en enda postning som behövde ändras. Men låt oss säga att vi har gjort 100 000 postar och byta domän. Vi kan ju inte gärna sitta och editera inlägg för inlägg så att säga. Så det vi vill göra då är troligen att batcha det här. Om vi trycker på SQL-tabben så kan vi då mata in SQL-uttryck i phpMyAdmin. Det vill jag göra. Jag kan uppdatera alltihopa genom att säga ett SQL-uttryck här och det här är vanlig SQL. Update och tabellen heter WP Posts. Set. Post Content. Om vi tittar så i den där så fanns ju en tabell som hette just Post Content. Är lika med Replace. Och där berättar jag vad det är som ska replaceas. Det jag vill byta ut är i tabellen Post Content. Och exempelvis om vi har flyttat bloggen ifrån www.gammal.com/wordpress till exempel. Och den nu befinner sig på www.ny.com i webbrodden. Så skriver jag sådär för att då uppdatera alla posterna som finns i den här tabellen och byta ut gammal.com/wordpress till http:/ny.com eller vilken katalog som jag nu har lagt min WordPress-installation i. Så, vi byter ut allt det där och trycker på körknappen. I det här exemplet så ser vi att vi inte hade några rader som blev påverkade eftersom vi inte hade någon http www.gammal.com i den här tabellen. Men ni förstår poängen i alla fall. Om jag har 1 miljon poster och jag flyttar min WordPress-installation till en ny domän eller så vidare, så kan jag då vilja gå in under det här och byta ut alla adresslänkarna som jag har. På det sättet alltså gör man det. Update, fältet med posterna och byter ut, det vill säga replacear, den gamla mot den nya. Nästa grej på schemat blir backup och backup är naturligtvis väldigt viktigt. Det finns många anledningar att göra backuper. Ett exempel kan vara att du
vill hålla dig på den säkra sidan så att om din sajt skulle börja brinna så ska du kunna rulla tillbaka alltingen från dina backuper. Och den andra anledningen är ju till exempel om vi vill ha en annan kopia av sajten uppe på någon annanstans, om vi har fått ett litet haveri någonstans eller om vi byter URL på företaget eller sådär. Vi vill helt enkelt göra en backup av våra grejer. Det finns två sätt att göra backuper på av det här. Antingen så kan vi inifrån WordPress välja våran dashboard. Under Tools finns lite verktyg som man kan använda sig av. Bland annat så finns det importera och exportera. Om jag vill exportera, det vill säga göra en backup på det här, så trycker jag på exportera och väljer om det är sidor, poster eller alltihopa som jag vill göra en backup på. Troligen är det väl allt jag vill göra en backup på, så jag trycker på knappen och får en kopia av alla de här databasgrejerna som jag har då tillverkat mig. Det finns två grejer som man gör backup på. Det är dels databasen så du får med alla posterna, och den andra grejen du vill göra backup på är själva webbfilerna. Du behöver antagligen inte göra backup på WordPress Core-filerna eftersom de lär man ju kunna ladda ner ifrån wordpress.org. Däremot alla nya teman och alla nya pluggar du har gjort eller laddat hem, de vill du antagligen göra backup på. Så det där är ena sättet att göra backup. Andra sättet är att via PHP Admin välja vår databas och trycka på exportera-knappen. Då exporterar vi all data. Vad vill vi exportera? Allt blir jättebra. Och sen så vill vi ha det i SQL-format för det blir lättast att importera det sen. Men som sagt, det finns många andra varianter som vi kan exportera det som. Om jag till exempel vill ha en zip-fil av alltihopa så trycker jag på körknappen och jag laddar då hem en zippad SQL-fil. Vi kan titta vad som finns i den. Databasen heter Krille, därför heter min backupfil krille.sql. Den är zippad och om vi tittar i den här filen så ser vi att vi har databasen Krille och create table if not exist och så vidare, och sen så fyller vi i backupen med all data som vi har. Värt att nämna är att när man gör den här backupen så ser vi här att när vi sen ska rulla tillbaka den här backupen, om vi behöver det, så om vi vill göra det manuellt så ser vi här att databasen vi har valt är bara en kommentar. Så om du manuellt via command line eller något annat ska rulla tillbaka den här, så kan det ju vara en idé att säga att du vill använda databasen Krille först. Annars vet du inte backupen var den ska lägga till den här. Eller så kan vi göra det hela via webbgränssnittet. Om vi då kommer till en ny installation och vi vill importera alltihopa så skapar vi först databasen vi vill ha. Just nu kan jag inte skapa några databaser, jag har inte de privilegierna. Men låt oss säga att vi har skapat databasen Krille och då väljer jag importera-knappen och väljer den filen med backuper som jag hade. På det sättet då så kan man då göra backuper av sin installation, och backupen av själva WordPress-filerna är inte så krångligt. Vi går till vår installationskatalog som just nu ligger under HTDocs WordPress, och den där är ju bara att zippa ihop till en zip-fil och så har vi själva webbfilerna backuppade också. Tänkte vi skulle gå vidare med nästa grej. Säkra upp WordPress. Ja, det absolut bästa sättet att hålla en WordPress-installation säker är att använda den senaste versionen av WordPress. Den senaste versionen innehåller alltid bugfixar mot tidigare versioner. I vissa fall så lägger man till ny funktionalitet med nya versioner, men i standardfallet så har man då gjort en bubu någonstans i koden och den vill man fixa till. Så använd senaste versionen av WordPress alltid.
I de senare versionerna av WordPress, de som har kommit de senaste åren, så finns det mycket lätta verktyg för det här. WordPress går nämligen själv och kollar om det finns någon ny version av sig själv, så att säga. Skulle det finnas det, så får du i panelen upp en ruta. Det finns en ny version av WordPress. Klicka här för att automatiskt uppgradera den. Det här har blivit väldigt mycket bättre på senare år. Förr i världen så var man tvungen att hacka runt en hel del för att byta version på WordPress. Nu för tiden så är det ett klick och sen så är du uppdaterad igen. Så se alltid till att använda den senaste versionen av WordPress. Det är det viktigaste. Ytterligare en grej som du kan använda för att säkra upp din WordPress-installation precis i vanlig ordning är att alltid använda bra lösenord. Om du har användare som använder samma användarnamn som lösenord till din WordPress-installation så kommer det aldrig att bli säkert. Om de använder vanligt förekommande användarnamn och vanligt förekommande lösenord så kommer det heller aldrig att bli säkert. Se till att användarna helst använder ett lite lurigt användarnamn. Admin till exempel, som jag använder i det här fallet, är inget bra användarnamn på administratören. Chefen är ett klart bättre användarnamn till exempel. Och att man använder lösenord som inte är dåliga. Speciellt inte på administratörsanvändaren. Därför att administratörsanvändaren kan ändra väldigt många saker. Inte bara på WordPress-installationen, utan i de flesta fall så har administratörsanvändaren tillgång till databasen och troligen även tillgång till andra databaser på samma hårdvara. Så att ha ett bra användarnamn och lösenord på alla användare, speciellt administratören, är en bra idé. När vi skapade vår installation så ändrade vi ju de här API-nycklarna som gjorde att vi fick specialgenererade så kallade salt till våra installationer. Det förbättrade en hel del kan jag säga. Det var många nasty tricks som inte funkar på grund av att vi ändrade det där. En annan sak som du troligen ville ändra är att när just administratören är inloggad så vill du troligen använda SSL-kryptering just när administratören kör sitt race. En vanlig användare kan normalt sett bara lägga upp nya poster och sådana här grejer. Administratören däremot har mycket mer rättigheter. Ett sätt att säkra upp installationen är att varje gång användaren som heter admin eller administratören till sidan, varje gång administratören vill göra något så ska detta ske över SSL. Det är tämligen enkelt att fixa faktiskt. Vi letar upp filen wp-config. Långt ner i den här filen, här ser vi för övrigt alla de här krypterade grejerna som vi, eller hashade grejerna som vi valde att lägga in här bara för att göra installationen lite säkrare. Det finns en rad där som det står That's all.editing happy hacking. Vi kan då här lägga till en rad som tvingar just administratörens koppling till servern att använda sig av så vad man skulle skriva nu igen. Force SSL admin var det. Force SSL admin till true. Den där raden gör att när administratören ska göra något på den här sidan så används SSL-kryptering. Skydda admin. Inga poäng för rättstavning idag. Sådär, vi skyddar administratörens trafik genom att slå på stödet för SSL-admin. Det är den ena grejen vi behöver göra. Men nu kommer vi att märka att vår sajt fungerar inget vidare längre. I alla fall inte när vi är inloggade som administratörer. SSL har vi nämligen inte konfat upp i vår Apache-konf. Så det vi vill göra är att stänga av webbservern temporärt. Gå till vår Apache-server. Under konf och extra finns där en fil som heter httpdssl.conf.
Den vill vi editera. Här finns saker som gäller när man kör med SSL. Lite längre ner i den här filen har vi vår dokumentrot. Och som ni ser, det där är inte dokumentroten som gäller för WordPress-installationen. Så där ändrar vi så att vi har dokumentroten som gäller för var vår WordPress-installation finns någonstans. Vi sparar den filen. Startar vår Apache-server igen och tittar på vår hemsida. Vi kan köra reload på hemsidan. Allt fungerar precis som det ska. Däremot om vi trycker på login-knappen och loggar in som administratörer. Då ser vi att administratören använder en HTTPS-förbindelse till servern. Anledningen till att det är rött och överstruket är att vi använder oss av så kallade självsignerade certifikat. Det vill säga att det finns ingen organisation som vi har köpt våra certifikat ifrån. Vi har möjligtvis den chansen om vi har en riktig produktionssajt. Då vill vi kanske använda oss av riktiga äkta certifikat. Men i det här fallet så är det bara självsignerade certifikat. Bara för att få den här krypterade överföringen. Nu kan jag hålla på och ändra här och det görs då på ett säkert sätt eftersom WordPress-installationen nu eller WordPress-trafiken nu sker på ett krypterat sätt. Det blir lite värre att sniffa upp trafik då. Och det avslutar den här delen. Hoppas ni lärde er en hel del saker så ses vi i nästa del.